Men ibland har man tar det här så, om man gör det för snabbt så, så lossnar det. Va? Man kan se svettig också, när det kastas upp, lossnar det. Men därför ibland kan jag, när han är på väg att gripa tag, jag är inte egentligen steg före och ta tag här i hans fingrar där. Va? Då är jag säkert greppade lossnar inte så. Vänta inte på att han inte tar i handleden, utan när han kommer så är jag lite stund före, så att säga. Och då är det ingen risk att man, att det lossnar. Jag står inte och väntar på att man vill att han står där bara. Nej, jag tog inte om det. Säker inte på det. Det var lite härligt. Det är mer förankrat att ingen risk att det, att det blir släpper så här. Vad händer ibland?